Hej och välkommen till Historia 1-1 med mig, P.O. Särnammar, för dig på Himmelslunds utbildningscentrum. Den här gången är det forntiden. PowerPoint kan det vara 2 kanske. Och vi kommer prata om flodkulturerna, bronset, jämna folket och civilisationens framväxt helt enkelt. Otroligt spännande epok med pyramider och flodkulturer som växer fram i Egypten, Mesopotamien, det vill säga från Tigris, Hindustalen och Kina. Och vi ser det första skriftspråket som kan vara det vi ser på bilden, kilskriften. Det kan också vara hieroglyferna. När utspelas forntiden? 3000 till 500 före Kristus säger man. Och avslutningen av forntiden, det kan man fundera på. Kanske är den lite tidigare. Kanske skulle P.O. vilja ha en liten annan indelning där. Var? Ja, det är just flodkulturerna då. Men eftersom vi bor i Norden här i Sverige så vill vi titta på det också. Hur? Epoken präglas av att människor uppfinner skriften. Det är det som inleder epoken. Det är ju där historien börjar, den läsbara historien. Arkeologin är mycket av det som är tidigare då, kan man säga, som en slags gräns då. Man bygger städer, länder. Det uppstår ledare och soldater, olika yrken. Och i Norden ser det annorlunda ut, men det händer ju saker där också naturligtvis. Och en viktig förändring är skriften. Det här med högkultur eller civilisation. Att man bygger stora monumentala saker som pyramider. Och den här epokens speciella uppfinning, bronset. Sen kommer järnet på slutet av epoken. Så att det innebär enorma förändringar. Precis som införandet av bronset inför stora förändringar. Och i Norden så sker en radikal förändring när ett helt nytt folk flyttar in österifrån. Nytt språk, nya gudar, hästar och brons. Och vi börjar med forntiden i Sverige. På bilden ser vi, om vi kikar noga på den lilla texten. Andelen Yamnaya i nutida DNA. Och då kan man se att det är mycket i Norge och så minskar det lite. Och Grekland är ganska lite. Och så ser vi lite. Yamnaya-folket var långa, ljusa hynar och ofta mörka ögon. De åt relativt mycket kött och levde som nomader och begravde sina döda individuellt. Och tidigare har vi ju sett i gravarna, gravskicket bland bönderna i Sverige har ju varit de här gånggrifterna där man begravde många tillsammans. Och så ser vi ju då vagnarna och hästarna och också de här speciella yxorna, stridsyxan. Och så ser vi var jämna folket kommer ifrån. Norr om Svarta havet och Kaspiska havet. Bönderna har ju redan etablerat sig här i Norden. 3000 före Kristus kommer då det här herdefolket, jämnaja folket. Och med den kommer pesten. Så det försvagar bönderna och allt förändras. Det här Yamnaya-folket blir så dominerande så att språket byts ut. Alltså den här gamla bondekulturen och den tidiga jägar-samlar-befolkningen. Alla byter språk till indoeuropeiska. DNA och Yamnaya, Metallurgy Invader. Ja, det var ju tidigare förra genomgången som körde lite så att vi får vänta lite med det. Classified information. Och så har vi då de här DNA-testerna man kan göra.
Och så såg ni bilden här med just Jemnaya-folkets förflyttning, om ni tittar på kartan och ni till vänster, Jemnaya-folkets förflyttning in i västerut, in i Europa då. Till höger kan vi se programledaren Jonathan. Hans DNA jämfört med de här man kan hitta i berg då, berg 01 och berg 02. De som finns, de här graven som då finns på Länsmuseet i Linköping. Och Pio då, min brorsa gjorde ju ett test där och vi har ju samma förfärg. Jag har ju väldigt lite blått då som ska vara Jemnaya, jättelite jämfört med Jonathan. Men jag har å andra sidan då väldigt mycket jägare och väldigt mycket bonde. Och jag är ju ganska kort också. Förhållandevis är jag inte jättekort, men ändå. Jemnaya-folket och Jonathan var ganska lång. Jemnaya-folket 3000 före Kristus. Pesten uppstår någonstans här där Jemnaya-folket finns 3000 före Kristus. Och det är den vanliga digerdöden alltså. Sen har ju slått in mot Europa vid flera tillfällen och kommer ofta. Just vid 1300-talet så kommer den också ifrån det här området. Krimhalvön kom den ifrån i Svarta havet. Och så tog den sig in via Venedig tror jag det var. In i Europa. Och pesten slår ut det här bondefolket. Och de här bondesamhällena kan vara ganska avancerade då. Men de var inte förberedda på en sån här otroligt smittsam sjukdom, utan då slog samhällena sönder. Och man rider in på de här stäpperna då med häst och vagn. Och det är ett slags krigarfolk får man ju starkt känslan av. Och Europa, liksom Centraleuropa, så verkar det vara en hel del fler andel män som flyttar in, medan då i Sverige så kommer det senare att vara mer familjer som flyttar in. Det är en patriarkal krigarkultur. Rövarband pratar man om i Europa då. Och det här är, liknar europeernas kolonisation av Amerika. Att man i Amerika då slår man ut stora delar av indianfolket. 80-90% av indianerna dör ut inom 100 år efter, ja, in på 1600-talet så är ju flertalet borta då och bara några finns kvar. Man kommer med häst och vagn, öl, symboliska stridsyxor i sten, vikingaliknande gudar, det indoeuropeiska språket och man begraver sig i familjer, precis som då i bergsgraven utanför Linköping. Och till Sverige kommer de med båt över Östersjön från Baltikum och Finland. Och i större grad hela familjen som sagt. Brons är ju epokens stora grej då. På bilden ser vi folk klädda i skinn med en bronssköld och i handen ett bronssvärd. Ganska kort som ni ser. Ungefär en aln, en halv armslängd så att säga. Från armbågen till långfingret ungefär. Guld, silver, koppar och bly, tenn. De här mjuka metallerna, de är ju kända under hela forntiden. Men legeringen brons då, det är det uppfinningen. Att man blandar två mjuka metaller och får en hård blandning då. Och brons är alltså en blandning av koppar och tenn. Den är det inte, den är vackert guldfärgad då. Och koppar finns till exempel på Cypern, Spanien, Alperna. Men tennet kommer från Cornwall i huvudsak.
Och Cypern är ju så viktig och det heter ju copper, koppar. Cypern, det är samma ord då. Så hela ön får namn efter sin kopparutvinning. Väldigt tidigt då. Brons är dyrt, används mest som statusmarkör, religiösa syften till i början. Och så gör man de här svärden som är hårdare och smidigare än allt annat då, på den här tiden. Och handeln med koppar och tenn var väldigt vinstgivande. Textilier och ull. Textilier var gjorda av ull och den blå blomman lin, linblomma. Det finns såna, de blir så vackra fälten när de blommar lin då. Den blommar bara på morgonen för övrigt och sen så vissnar de på förmiddagen. Och sen är nya blommor nästa dag. Så tittar man på linfält så är det väldigt vackert på morgonen just. Ullmanteln tar flera månader att väva. Den var dyr och det var ju någonting som ersatte så småningom skinnkläderna som vi ser på bilden och pälsarna. Päls är också väldigt exklusivt då. Så det är någonting som även vikingarna och hela Norden kommer använda i handeln under många, många århundraden. Bronsvärdet då är det första vapnet som enbart är gjort för döda människor med. Det är alltså inte som ett spjut som man kan döda djur med eller som en pilbåge som används i jakt liksom mot djur. Utan svärdet bara att döda människor med. Hällristningar, bronsåldern. Det ska man komma ihåg då. Och vad ser vi på bilden? Ja, till vänster ser vi en typisk båt från Himmelstalundsfältet då, va? Och till höger ser vi en rekonstruktion i en film då. Hur de här båtarna kan ha sett ut. Och ni ser de här dubbelstäven på något vis med två pinnar som sticker fram. Lite speciellt. Då har vi stora kanoter helt enkelt. Som man paddlar ifrån. Och hällristningarna hör till bronsåldern. Men det finns lite äldre då. Till exempel Nämforsen, norra Sverige. Och det är 1800 till 500 före Kristus som bronsåldern pågår ungefär. Och det ger de här hällristningarna ger oss en bild av dåtidens teknik, båtar, vapen, blåsinstrument, stora lurar som man blåser i. Man förstår att vattnet har stor betydelse och förmodligen mycket religion, kultur och politik, en del djur också som vi också ser i hällristningarna. Och är det svårt då och ristar man de här hällristningarna? Ristning är ju lite fel ord för det ristas inte så att säga skrapas eller så utan man knackar dem oftast med en hård sten men det går också att göra med som man säger stämjärn på något sätt då i brons. Brons eller koppar. En båt på 3 decimeter tar ungefär 12 timmar att knacka, så är det en bit. Och det fylls med färg redan då. Blandar man till blandar fett och ockra till exempel. Och det är rost egentligen. Järn som rostat blir rött och så kan man färga det. Och så använder man då fettet för att det ska klibba fast. Dåtidens båt kunde man paddla 7-10 mil per dag så att det är så att dåtidens motorvägar är verkligen vattenvägen. Vattenvägen är det man kommer fram på. Man får föreställa sig att allt som inte är uppodlat är skog och det finns vägar och stigar och passager genom skogarna mellan bebyggelsen då. Men huvudsaken ganska glesbebyggt, ganska få människor i Norden. Så vattenvägarna är ju liksom de stora farlederna, det sättet man tar sig fram på. Och på vintern så finns ju isen. Kivikskraven tar ju Jonathan fram och den är väldigt speciell och kanske ett semestermål för någon. Till vänster ser vi då den här
pyramidformade historien av småsten. Och inuti har de här bildstenarna som är till höger funnits. Och den här kivistgraven kan ha varit mellan 7 och 14 meter hög och har synts ut över havet. Om man tänker sig att den byggde ungefär 1000 före Kristus. Några tonåringar är begravda där och märkliga inskriptioner. Avbildar en förlorad mystisk väg, värld. Vad ser vi i bilderna? Och Jonathan gör den här på något sätt tolkningen då om en slags skapelseberättelse. Det kan ju också vara en årstidsberättelse då. Där sol och mån, där solen då kanske vi vid nyåret vinner och kommer tillbaka. Men det kan också vara en skapelseberättelse. Fiskmonstret är motsvarande ormen i paradiset som rövar bort måne och sol. Och tvillinggudar som blåser i horn och hämtar upp sol och måne från havets djup. Och för mig låter det lite mer som en berättelse om årstiden. Äktvedsflickan är ett fynd i Danmark. 1370 begravs hon i en ekstock på sommarlarvåret och det kan man se på en blomma rödlöcka som man hittar bland gravgåvorna att vara på sommaren. Och man kan se att det var 1370 på stockens årsringar, helt fantastiskt. Så begravs verkligen i en kista alltså. Med kläder och allt som ni ser på bilden då. Hon är 17 år, 160 cm lång. Och hittade en gravhög då på Jylland med gravgåvor, kläder, redskap, björknäverkärl med öl. Och en snörkjol då. Och så ser ni att det sticker upp något på mitten då. Det är någon slags bronsväska. Eller ja, den är ihålig och öppningsbar. Jag förstår så att det är en slags ask. Som man kan ha på magen eller på ryggen och motsvarande. Som fäst i ett bälte då. En statussymbol, dyrbart det här med brons då. Någon slags dansande kvinna. Man har sett till vänster ser ni en liten staty då. Som man förknippar lite med samma korta kjol då. Som man då förknippar med. Den här statyn har man inte hittat i samband med den här stockkistan. Utan ett annat tillfälle. Men man ser likheterna. Handel och krig. Här ser vi de här fina bilderna. Och man köpte koppar och tenn för brons. Man sålde bärnsten här i Norden då. Och slavar som man rövade längs vägen till de platser där man kunde köpa detta då. Och det är ju egentligen, man känner ju igen detta, det är ju vikingatids handel. Just slavhandeln och bärnstenen. Och det står inte här, men pälsa kan man också föreställa sig är någonting som uppskattat söderut. Och handeln kräver långtgående kontakter för att skapa trygghet på vägen. Kanske via giftermål, en slags elit då, som skapar de här sociala kopplingarna då. Och både handeln och slagvittollen tyder på ett kungasamhälle som är organiserat, komplext och internationellt. Och att man då kan rekrytera soldater och krigare då. Slagvittollen sedan 1200 före Kristus från söder kommer krigare för att ta kontrollen över handeln. Men de var väntade, försvararna var organiserade och kom från ett stort område norr om då. Pilbåge och träklubba var vanligt bland försvararna här. Totalt deltog 5000 unga specialiserade krigare. Och
Och på bilden ser vi Tanum och Kivik och Tollense då. Bronsålders kungar. Där har vi återigen Tanum och Kivik och Håga som tre centran som man idag föreställer sig har funnits under bronsåldern. I Håga finns den rikaste bronsåldersgraven som hittats i Sverige. Och man har hittat brända ben, ekkista, föremål av guld, bronsvärd etc. Och ni ser det på utställning ner till då, hur det kunde se ut. Och bilden till, ner till höger så är ju den här borgen på vid vattnet. Och ja, Håga alltså. Men precis som i södra Europa har vi en bronsålderskollaps. Hågaborgen går under i lågor, centralmakten faller och småskaligheten återkommer. Man föreställer sig då att det här har någonting med järnet att göra. Att den här bronsekonomin inte längre är lika viktig och central, utan någonting helt nytt kommer då. Och järn kräver inte den här handen, utan järn hittar man i på botten i norra Sverige, eller i Sverige helt enkelt i Norden. Hittar man det i botten av träsk eller sjöar, som små klimpar. Men det finns också i den röda jorden som är rostaktig, och sen så kan man gräva fram den som malm då. Nu ska vi se här. Där tänker jag att vi avslutar del 1 med den här bilden. Det har gått ungefär 20 minuter. Så tar vi del 2 alldeles strax.